Laudetur Jesus Christus, mina vänner, här singar från Borås. Jag har min lilla vän här, som är lite lite stressig, men kanske vi ska klara oss. Mina vänner, Helige Franciscus of Assisi har grundat vårt orden över 800 år sedan. Och i början det var 12 killar från Assisi i området som har börjat med Helige Franciscus. Och just nu vi är tusentals människor i olika länder. Från Ryssland till Bolivien till och med. Och jag bjuder er för att kolla en kort film från Kolumbien. Francesco partì una volta per oltremare, fino alle terre di Babilonia a predicare, coi suoi compagni sulla via dei Saracini, furono presi e bastonati i poverini. Frate Francesco parlò e bene predicò, che il gran sultano ascoltò e molto lo ammirò, lo liberò dalle catene, così Francesco partì per Babilonia a predicare. Francesco si fermò per riposare ed una donna gli si volle avvicinare, bello il suo volto ma velenoso il suo cuore, con il suo corpo lo invitava a peccare. Frate Francesco parlò con te io
somina venere. Hoppas jag att den här filmen var rolig för er. Och om du är en ung kille eller du tänker om någon kallelse som till att bli munk som vi, så du kan gärna skriva till mig mail franciskaner.kallelse@katolskakyrkan.se franciskaner.kallelse@katolskakyrkan.se. Tack så jättemycket.